58 Fanny arbetar på en pizzeria på lördagarna för hon 75 kronor per timme och övriga dagar 50 kronor per timme. En vecka fick hon 1450 kronor för totalt 24 timmar. Hur många timmar arbetade hon på lördagen? Och det är den som är jätteviktigt. Om vi tittar på lördagen. Om vi säger att L är lördagen. Kanske inte maximalt, men L är lördagen. Och andra dagar, så säger jag andra dagar. Övriga dagar. Andra dagar. Aj. Varför är det så stor? Lördagen. Lördagen. Andra dagar. Okej. Då har vi. Ska vi konstatera hur ska man göra? Vad säger jag? Totalt. Så andra dagar och lördagen. Nej. Nu är jag förvirrad. Lördagen och andra dagar. Lördagen och andra dagar är lika med 24 timmar på en vecka. Och hon får 75 varenda lördag plus 50 andra dagarna. Är lika med hon tjänade den veckan 1450. Det vill säga, om det här är min etta och min tvåa, det betyder att varje lördag så jobbar hon 24 timmar, eller den lördagen minus andra dagarna. Och kallar jag den här tre. Så sätt in trean i tvåan, därför ni har använt ettan där. Okej, så har vi 75 jag gör det tvärtom. Jag skulle bli av med A ju. Så att jag har L. Okej, ska vi göra om? Ska vi göra om den här? Den här. Istället så har vi. Vad hade jag innan? Rätt. Har vi den här. A är lika med. Då ska det vara bättre. 24 minus L. Den här. Minus L där, minus L där. Så har jag 24 minus L. Okej, nu är det lättare att se. Då har jag 75 L plus 50 A. Och A är 24 minus L. Lika med 1450. Oj, jag har använt in lite konstigt färg. Okej, det spelar ingen roll. 75 L plus, vad blir det? 24 gånger 5 eller 20. Och sen 12. 1200 minus 50 L är lika med 1450. Och har vi minus 1200. Minus 1200. Så den här är 0. Och sen vi har 25. L. Alltså 75 minus 50. Är lika med 0, 5. 250. Dividar med 25. Dividar med 25. Så. Hon jobbade. Fanny jobbade. 10 timmar. Den lördag. Timmar. Och resten 14 timmar jobbade hon andra dagarna.